Det har blivit dags att eh, skapa själva inloggningslogiken och eh, för att göra det där så behöver vi koda lite grann i POP. Eh, det finns eh, många olika texter såklart som så man kan göra det här i. Eh, Brackets är ett bra alternativ eller Nopad++ om man önskar det. Jag använder en kodmiljö som heter Visual Studio Code. Som finns gratis nedladdningsbart för Windows, Mac och Linuxar. Så det låter ju som en plan att använda den där. Så det gör vi just nu. Som sagt, vilken texteditor man använder det spelar ingen som helst roll. Men vi hoppar in i kodeditorn och tittar hur läget är där. Jag har här framför mig en katalog med mina filer. Vi kan börja titta på indexfilen och öppna den där. Indexfilen, det är den som vi känner igen ifrån webbsidan. Webbsidan blev ju sådär. Jag har en liten stilmall som jag har gjort också. Såklart. Men i det här fallet så vill vi då fixa i ordning POP-koden som ger oss själva logiken. Så. Om vi kommer till den här sidan så första gången vi kommer till sidan så vill vi ju ha det här formuläret utritat åt oss. Men om vi redan har varit på sidan och har fyllt i någonting så är det ju såklart dags att hantera den där. Så vi gör oss en liten skvätt POP-kod för det här. Vi säger att personen vill logga in. Om då personen vill logga in så kollar vi det där. Om och så tar vi och sätter en eh, variabel. If is set. Och det vi vill kolla om det är satt eller inte är en eh, postvariabel. Dollar underscore post och postvariabeln får heta Vill logga in. Det här kommer ifrån vårt formulär. Vi ser vi har ett hidden fält här inne som heter Vill logga in. Så om man har varit på det där formuläret, tryck på knappen, så har vi satt en variabel Vill logga in och den variabeln använder vi bara för att kunna kontrollera det här senare. För att komma till rätt ställe så att säga i vår POP-kod. Så om den här variabeln är satt och den här variabeln, alltså vår postvariabel som heter... Vi trycker på rätt knappar också. Om den här postvariabeln är satt till en etta. Vi ser ju här nere att våran postvariabel sätter vi till en etta. Om den här variabeln är satt till en etta, då vill vi logga in. Så då behöver vi hantera det där. Vi hanterar det genom att först och främst ta och nolla ut den här postvariabeln så att vi inte får upp den fler gånger än vad vi behöver. Jag brukar gärna vilja kopiera sådana här långa namn också så att vi inte strular till det någonstans. Det är så lätt att stava fel. Så, Vi har i alla fall gjort det som så att man har eh, fyllt i användarnamn och lösenord. och Nu ska vi hantera det här. Så Vi behöver spara undan det här. så Låt oss säga att vi skapar oss en variabel som vi kallar för username. Och eh, usernameet, det får vi ju reda på ifrån eh, postvariabeln. och eh, Det som vi hade i postvariabeln det var ju den här txt-username. Så den vill vi hämta in och för att kunna göra det här på ett lite säkrare sätt så använder vi en funktion som heter HTML entities. HTML entities är en funktion som kommer att ta en viss text som vi har matat in och se till att den här texten inte innehåller några skadliga tecken som till exempel vinkelparenteser och liknande. Så vi har hämtat in usernamet, Dags att hämta in password. Password får vi reda på genom att på samma sätt hämta in textfältet password. Nu har vi ju fått lösenordet och vi har fått usernamet inmatat, men vi vill ju spara våra lösenord i databasen som krypterade versioner av lösenord, så vi tar väl och krypterar det där. Enk Pass får bli variabeln som vi sparar vårt encrypted password i. För att göra det där, för att kryptera det här lösenordet så använder vi, eller för att hasha lösenordet så använder vi en funktion som heter just hash Och hash vill veta vad är det för någonting som vi ska hasha det vill säga vilken text ska vi hasha och den vill veta med vilken teknik ska den här Hasha lösenordet. Så där. nu har vi då helt enkelt fixat till så att vi har en lösenord och vi har ett username och det är krypterat och klart. Nu behöver vi göra en uppslagning till databasen så vi behöver hämta in våra databasuppgifter. Jag brukar av gammal vana vilja lägga dem här i en fil för sig själv så jag brukar kalla den här filen, det kan variera lite grann men låt oss säga att vi gör en fil som heter dbstaff.inc.php. I den här filen dbstaff.inc.php där vill jag lägga saker och ting som har med inloggningen att göra. Vi tar väl och skriver till lite saker i den här filen. Det ska vara php såklart. Och det vi vill göra är att vi vill skapa oss en länk. Och den här länken ska vara av typen MySQL i connect Där. Vad vill då MySQL i connect veta för saker? Jo, den vill veta på vilken dator ska jag koppla mig till. Den datorn är localhost. Vad är användarnamnet som jag ska använda för att koppla upp mig? Jo, användarnamnet är Krille. Vad är lösenordet till databasen? Lösenordet är hemligt. Alltså texten hemligt. Inte, inte det att jag döljer någonting ifrån er. Det är faktiskt just hemligt. På det sättet så har vi då skapat oss en länk till databasen. Men det här kan ju faktiskt mycket väl gå fel också. Att hantera de här felen är ingen dum idé. Så om någonting går fel, om vi inte lyckas att koppla upp oss, så gör vi så här att vi skriver... Vi försöker att göra det här uttrycket. Om det inte lyckas or, så gör vi det här istället. Vi gör någonting som heter die. Vi tar helt enkelt och skriver ut... <coughs> förlåt. Vi tar och skriver ut <coughs> ett textmeddelande som lyder exempelvis kunde inte koppla upp mig. Något textmeddelande som helt enkelt berättar att det här inte riktigt fungerade. Så Sådär, nu har vi gjort oss en fil. som gör att vi kan koppla upp oss till databasen. Efter den där raden utförd så har vi helt enkelt en koppling till vår databas. Och Det vi behöver göra är ju att skapa oss en liten SQL-sats som vi vill fråga databasen. Låt oss säga att vi trixar ihop en SQL-sats som lyder Select Stjärna From Och så tabellens namn Users where klausulen är WHERE db-username, alltså det namnet som vi hade i databasen. På, om vi tittar på våran struktur här så har vi någonting som heter db-username och db-password. Det är de vi vill använda. Vi vill kolla där db-username är. Och så är det där som vi har matat in i fältet som då heter sonica Username variabeln username helt enkelt. And DB Password är lika med samma sak som förut. Det krypterade lösenordet som vi har sparat undan och kallar det för Enkpass. Och slut på vår fråga där. Så vi ställer alltså frågan Select stjärna från users where db-username är lika med det man matade in i textrutan. And DBpassword är lika med det man matade in i lösenordsrutan fast vi har hashat till det där värdet också. Sådär, dags att ställa den här frågan. Vi säger result är lika med... och Nu ska vi ställa frågan. Link, pil, query. Här har vi den. Linkpeel Query och frågan som vi vill ställa till databasen. Det är ju den här SQL-frågan. Och i det här fallet skulle vi också kunna vara vänliga och berätta ett felmeddelande om det här inte funkar. Kunde inte ställa frågan, exempelvis. Sådär, nu har vi ställt frågan till databasen och det vi vill göra nu är att kolla om vi fick något svar eller inte. Vi bör ju ha fått ett svar om man har skrivit in rätt användarnamn och lösenord. Men det kan vi inte vara helt säkra på. Så det behöver vi kolla. Vi kollar if My SQL i Namn Rose. Där har vi den. Om antalet svar som vi fick tillbaka ifrån den här är den här resultat Om antalet svar som vi fick tillbaka är ett. Då har vi ju helt enkelt lyckats med det här. Då har man matat in ett användarnamn och ett lösenord som faktiskt stämde. Så om antal svar är ett, då har vi lyckats och då kan vi göra någonting. Och Det vi ska göra nu är att spara undan den här informationen om att man har lyckats att logga in. Det ska vi göra med hjälp av en cookie. Så vi säger sätt cookie. Och eh, när vi sätter en cookie så vill vi veta en del saker. Vi vill veta vad cookien ska heta. Vi kallar cookien för exempelvis inloggad. Vi vill ha ett värde på den här cookien. Eh, precis som en vanlig variabel helt enkelt. Den har ett värde. Den har ett namn och den har ett värde. Eh, låt oss säga att vi sparar undan username i den där så vi vet vem som är inloggad. Och sen slutligen så behöver vi en tid för det här också. Vi behöver kunna berätta hur lång tid som den här kocken ska vara giltig. Det finns inget standard. Det finns inget standard tid på hur lång tid som en kocka är giltig. Så vi behöver bestämma oss för någonting helt enkelt. Eh, låt oss dra till med att den här kocken ska vara giltig i ett år exempelvis. För att ta reda på hur lång tid som det är i ett år så använder vi funktionen time som returnerar tidpunkten just nu. Men vi vill ju kunna spola fram lite grann också. Det här är tidpunkten just nu. Sen spolar vi fram 60 sekunder. Då är den här giltig i en minut. Men så vill vi att den här ska vara giltig i en hel timme och så vill vi att den ska vara giltig i 24 timmar, det vill säga en hel dag. Och sen så tar vi 365 så den här är alltså helt enkelt giltig i ett år. Det här kanske är lite att hugga i. Vi kan ha, vi kan ha det lite kortare. Vi skulle kunna ha att den giltig i sju dagar eller vad som helst. Som ni kanske anar så spelar det här ingen större roll faktiskt. Men i alla fall när vi har satt den här cookin. Då vill vi bli ivägskickade någonstans. Och det vi vill skickas iväg till är vår admin sida. Så vi använder en funktion som heter header som skickar just HTTP headers och vi ger informationen om att vi vill studsa vidare till sidan som heter admin.php. Det här är jättebra, i alla fall bra om man har skrivit rätt. Om man inte har skrivit rätt, då kan vi vara vänliga och göra någonting ändå också. Vi skulle kunna vara som så att vi helt enkelt bara skickar tillbaka personen till index.pop. Utan något meddelande eller någonting. Än. Vi kan väl vara lite vänligare än så och skriva, skriva ut en liten text till exempel. Fel. Login ja har det för lika med... Tillbaka till indexfilen så ser vi att vi tar och gör en liten länk dit istället. Testa igen kan det stå. Så där ska vi se här. där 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 den ska sluta där och den ska sluta där och nu har jag eventuellt faktiskt skrivit det här rätt. Jag skriver mycket utan att testa. Det är ingen bra idé att göra det. Men nu har vi då lyckats att göra det här, själva inloggningsbiten så att säga. Men som ni ser så har vi en öppen ifsats här och här är det ju inte htm, här är det ju inte pop som vi skriver ut så vi får fortsätta våran ifsats med en ELS-klausul också. För om man inte har lyckats att logga in så ska vi ju skicka upp formuläret om det exempelvis är första gången man är på sidan. För att inte behöva skriva så här jättemånga, ser, för att inte behöva skriva eko för varenda rad här så gör vi som så att vi tar helt enkelt och avslutar POP-biten där på det enkla sättet och sen så kommer HTML kod och sen avslutningsvis så startar vi POP igen. Och det vi vill ha är, vi ser att vi har en öppen startmåsvinge där. Så det vi vill ha är att vi vill stänga måsvingen. Och efter vi har gjort det så vill vi avsluta pop biten Ta då spara den där filen. Vi har inte gjort någonting i själva inloggningssidan admin.php. Det är den här sidan den kommer alldeles strax fram, men Vi kan väl titta på vad det är för någonting som vi har skapat än så länge. Om vi går till inloggningssidan och skriver in någonting felaktigt och trycker på logga in. Då står det fel login. Testa igen. Visst. Om vi tar och skriver in Krille och Hemligt och trycker på logga in knappen. Då ser vi att vi kommer till adminsidan. Frid och fröjd. Så jag tror att vi har gjort själva inloggningslogiken. Det som återstår är ju logga ut och lite andra saker på just inloggningssidan men vi är på god väg i alla fall att få den här biten att snurra på ett bra sätt tycker jag. Så vi kör vidare.